du bara ska bråka. Hallå, hör ni mig nu? Ja. Ja då. Ja, bra. A cat has 9 lives. Yes. Är det Stefan där? Den är lugn. Ja. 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 Jag ska vara billig. Ta inte... Ta den inte bara, double pointen. Nej, jag är billig. Nej! Ja, men då är jag Finn då. Finn eller ja, just det. Nej, förlåt, jag tänkte inte på det. Jag tänkte inte bli arg för det där. Men jag kom på att man bestämmer inte själv. Emil, jag tycker du är snäll. Ja, ah, inte jag. Jag också. Hallå, vi tar den här spåna zombies va? Ja. Vet ni vad? Jag såg Fredrik efter skolan idag. Va? Jag såg Fredrik efter skolan idag. Såg du? Ja, jag har mig. Ja. Hallå, vad fan? Jag såg dig, Emil. Vad fan tog du vägen? Ja, värdelöst. Jag skulle till... Det finns en läxasträkt för på konfirmationen skulle vi... Ganska gay. Ha såhär läxansträkt. Jag pekade fuck you åt engels. Och en massa andra gay pekar också. Eller? Kan du öppna dörren engels? Måste jag? Jag kan väl öppna den dyra dörren. Nja, okej egentligen. Jag köper beer. Och nu tycker jag att vi alla stannar här inne i det här rummet så vi kan döda. Ja. Nej, vi har faktiskt gjort det här också. Ja, men alltså, jag bara sa det. Så. Nej, det gjorde du inte. Nej, du var... Det kan vara en bög rakt i ansiktet på oss. Vi var lite sura, förstår du? Här är en sån där, eller det är inte som dödskall, men det ligger i alla fall en dödskall där. Var det alla zombies? Komsi, komsi, zombie, omni, zombie. Dö! Unless it's snapping at us! Who gives a fuck what the wolf's doing? Vänta med och döda den. Oh, ja. Kommer hit. Missade jag helt seriöst alla jävla skott? Typ... Tror du picka typ... Pricka tre, tror jag. Vänta med och döda den tills... Vänta. Ja. Nu. Vänta. Nu. Nej, för tidigt. Ja. Jag vill ha lite poäng också. Kan jag få det? Ja. Fan, jag glömde vilken jag var. Jag vet inte vad fan. Vad fan jävla nuke. Det var inte bra. That was not good. Ja. Ja, han är färdig nu. Han är färdig. Vi åker väl ner till hamnen först. Tycker jag. Jag tycker vi går där uppe. Va? Det, i alla fall. Vadå? Får och gör det här uppe istället. För att det blir svårare på högre rond att vara där nere. Ja, jag förstår vad du menar. Maxamo Roluda. I take it now. Ja, tack. Den här ronden vill jag spara en zombie. Ja, men då, vi kan gå upp dit. Eller gå in dit. Och då skulle jag gärna vilja trycka på den där. Jag kan gärna gå till offline. Jaha. Reviva mig, skulle ni jag kunna sätta på? Ja, jag kan göra. Jag gör det. Engels döda zombies, så de är inte döda mig. Ja, men jag har inte så bra vapen. Jaha. Jag blir dan. Jag har revivat mig kroppen, jag sker tid i den. Down allihop, va? Nej, det var bara... Ja, jag hade ingen vapen. Så jag har bara första pistolen. Och så Fredrik... Ja, men det är för mig. Va? Alltså, ja, men jag visste inte. Döda inte dem bara. Jag höll på att slå till jag blev tagen i ryggen. Jag är inte patient nog att se för något bättre. Okej. Han käkar så fint, tycker jag.
Alltså det är så drygt. Varför kan han inte bara plocka upp kropparna på marken? Men om man kan ta dem där. Jag glömde att ta på mig 3D-shot nu, men... Men det gjorde du inte. Eller någon gjorde det i alla fall. Ja, då kanske jag gjorde det. Åh, kul. Det bara flyger och så flög jag rakt in i den här delen. Ja. Vadå, tänkte du inte hoppa in nu? Nej. Nej. Du bara sprang rakt emot och kastade dig in i den. Ja, men jag lovar, jag såg den, men jag trodde inte jag skulle komma så jävla långt. Jag typ hoppar ända här borta, jag bara... BOOM! Nu är det bara att locka in dem och sen kniva dem. Det är bra. Jag tycker det är fel att bättre ljuset finns. You can all kiss my Irish ass! Han är nog klar nu. Eller vänta, kanske en till. Ja, nu var han klar. Nej, han är klar. Vänta. Spara en zombie så kan vi fixa lite saker. Ja, döda han. Åh, han. Inte han. Jaha, det var fler. Nyckel is in Levordens office. Får jag skjuta den här killen som går? Ja, jag kan spara en zombie. Hoppas väskan är där. Okej, nu är det en som är kvar. Jag kan gå till Afterlife så kan någon större reviva och en kan ta zombie. Eller så kan jag göra det. Men jag vill gå till Afterlife. Jag har inte gjort det. Reviva ingen, för jag kan öppna dörrar till Fredrik. Ja, men då måste Erik, då får du hålla zombie också då. Han är läskig. Det tycker jag ingen också kan göra. Oj, jävlar vad rädd det blev. Vet inte hur jag skulle reagera när det kom en zombie. Okej, kom inte med en hit bara. Reviva inte helt bara, Inges. Aj. Hoppsan. Här är nyckeln. Där ska bara sätta på lite saker. Ja, men kul. Vadå? Aha, oj då. Ska jag kom... Ja, det är bäst att jag reviver mig själv. Häng så reviver mig. Ja, han vill göra något, Fredrik. Ja, men, ja, jag hann sätta på... Gongolan och... eller Gongola och... Men engelska gör det nu. Han har igen, eller? Ja, men jag har satt på Gongolan. Ja, men hämta nyckeln. Jaha. Hämta nyckeln och kom upp på taket och... Jag har zombien i alla fall, så ni vet. Jag kan reviva ängen. Går du upp till alla tiden jag öppnar för? Och du kan öppna upp till taket också. Till taket? Det gjorde jag. Ja. Bra. Ja, jag tänkte bara... Varför hör jag ingen musik? Eller varför hör jag ingenting från spelet? Ja, just det. Oj. Äger du zombien? Ja, jag har zombien. Men mitt ljud bara försvann helt plötsligt. Fan vad creepy. Går det inget? Oh shit! Oh jävlar, jag trodde jag skulle bli downad. Jag stannar inte. Jo, oh, men det stannar bara balans. Det har hänt någonting, ja. Så jag hör ingenting. Det är skitstör nu. Oh shit. Så jag kan säga när du kan reviva mig helt. Nu kan du reviva mig helt om du vill. Jag har lust med det. Kan du göra något? Jag öppnar till duscharna. Kan ni ta zombien? Kan någon av er ta zombien? Därför jag ska fixa mitt ljud. Nej, nu kom tillbaka. Okej, nu. Ska vi gå ner för tröjan direkt, eller? Har ni tagit nyckeln? Ja. Varför kan jag inte öppna en dörr då? Eller varför kan jag inte öppna dörren? Ja, men försöker du öppna den där dörren med elen på? Ja. Okej. Should we bust it open? Ja, det sett bra. På speedcall bra.
Det man vet är overloadad. Jaha, ja just det. Ska jag sätta på... Nej just det går. Raygun! Han har en afterlife. Nej. Har du boxen fick? Här inne. Vilket du fick? Ska jag köpa trap eller? Jaha. Det var någon av er som fick ett megadelande. Eller Fredrik kanske. Va? Jag har inte fått någonting. Alltså. Ska jag kanske bara inbilla mig? Jo. Vänta, jag måste tänka, vad är det sista där man samlar in som... Är inte det här nere, typ, någonstans? Nej, vänta. Samlar man in där? Ja, just det, ja, nu kommer jag ihåg. Vi kan gå och åka gongolan ner. Och så kan vi skaffa jagg och sen kan vi fixa hundgrejen också samtidigt. Jag kan betala. Du är där. Pappa. Let's get out of here. Han dog. Jag vågar inte kolla upp mot taket. Ja, men ängeln så jag stod typ och siktade på varandra igår och jag kom på mig själv så jag typ blev skiträdd. Vi kan gå, ja, vi kan stanna här nere. Innan vi vet vi är jagg. Innan vi tar jagg, kan vi göra det här också. Ja. Gott grejer nu. Vänta. Jag tar dem som hoppar ner här. Ni okay. Har koll på alla andra. Åh oh, jävlar! Ja. Ja. Vad koll då, ingen. Ja men han stod ju precis där de hoppade ner, jag kan inte skjuta dem innan liksom. Oj, akta oh! Dig! Fan, nu blir jag rädd, sluta. Ta det lilla lugna, Erik. Jag har det här under kontroll, typ. Jag märker det. Åh jävlar, jag kan skjuta med ryggen. Ah, fan vad snabbt han dog. Typ 3 skott med Raygun. Ja, ah, typ bara. Bara. Ja, tack Rick. Den finns i Max Hammer. Ja, jag tog precis i Max Hammer. Det är en som är kvar som ni vet. Ta han inte, det låter fel. Vi kan fixa här nere, det här rummet nu. Eller det är mer än den tror jag. Nej, det är han. Bara ska. Ja, jag har precis råd med jagg, så jag tyvärr... Vänta! Alltså, tyvärr har jag ingen röst. Jag kan gå och göra med jagg. Aha, ja men vänta. Vi kan fixa det här rummet samtidigt. Öppna inte dörrarna där uppe, jag öppnar här nere till elen. Erik, kan du gå till Afterlife? Och så fixar du jagg och du fixar... här nere, så vi kan ta delen. Eller jag kan ta delen, jag står i rummet nu. Zombies spawnar random, jag råkar skjuta. Jaha, du menar så. Guess that blew out. Jaha, du fixar det. Ja, Engel, du behöver inte... Tja, Frozen! Vad fan, hur gör den här med mitt party? Erik, du blixtrar aldrig på den. Nej, men vänta. Jag kickar honom snart. Nej, vänta, kicka inte mig. Jo, men vi håller på att spela in videoklipp just nu. Okej, hej då. Gamer, vi måste leva, annars kickar de oss. Vi leva party nu. Vi får inte vara i party när vi kör själva. Okej, öppna igen, Erik. Jag ska bara se en grej. Ja, jag bevarar mig igen. Oh my god, är det... Oh. Va? Är du? Ja. Du får också binata. Ja. Jag vet, jag skulle bara säga så här att... jag gillar dina videos som du lägger ut på YouTube och ja. Ja. Men jag får skrymma speciellt. Med dina moderna videos. Jo, oh, nice, det. Bra. Ja, tackar. Vad gulligt. Nja. Vilken jävla lirare alltså, fan. Hej, sänd den på låten. Vänta, jag ska bara höja ljudet, ta Sammy. Ja, jag har Sammy. Fast jag kanske får copyright den. Nej, det kan jag inte få. Engels, är du en Sammy? Nej. Så här bredvid Finnyboy. Hallå, fan, det är inte bättre, fixade bättre. Kan någon göra det? För jag har inte fått det här teamet.
Nu försvann mitt ljud igen. Lättare att göra det i solen. Ja, det är väl lugnt. Vad säger du? Jag har inte lyssnat. Att aktivera alla traps innan... Det är ju bara 3 stycken, tror jag. Ja, men vi måste ha afterlife och så... Ja, varför afterlife. Varför kommer zombien där? Ja, men det måste komma på något mer vi kan fixa. Vi kan... Har ni tagit någon del? Eller jag? Nej, det har ni inte. Okej, kom. Eller vi kanske inte råder. Ska vi köra någon till då? Nej. Vänta, dörren har inte. Nej. Jag sätter på den, eller jag fixar den där då. Vid hamnen. Va? Vilken del? Du behöver inte sitta och revima. Ja, men jag vill. Okej. Vad failar du nu så får du reviva. Jaha, går inte den att sätta på än? Eller, vad måste man göra för att öppna det där locket? Fan, drygt. Trappen. Ja, jag kan gå och köpa trappen. Ja, jag står här. Jag ska gå iväg med zombien. Hej, jag står på lådorna. Damn barrel. Nej, nu kommer han ju skjuta. Power. Ja, Erik, försök vara det inomhus. Ja. Ja, ah, okej. Okay. Du kan döda sommar, tror jag. Ja, för det kommer ju ingenstans då, ändå. Nej. Varg fan. Ja, förlåt vargen. Jag gillar ditt ansikte. Ja, han sköt... Erik, kan du fixa in white only snabbt? Gonna break my rusty cage. And run. And my... En bajsa. Bajs. Nu har vi fixat tomåken i alla fall. That's fucking awesome. Ja, det tycker jag också. Men är det innan vilken rom ska man sätta på alla traps? 10. Yeah. 10. Ja, det kan vi. Eller har du klarat det, Rick? Nej. Det är bara jag.